When the sun rises, I wake up and chase my dreams. I won't regret when the sun sets, 'cause I live my life like I'm a beast. I'm a motherfucking 960. Japp, tagit mig upp på Skyttis IP. Anrika här i Örnsköldsvik. Träffar Viktor Hedman som är hemma. Förbereder sig för NHL-säsong nummer 10. Känns det? Känns bra. Overkligt. 10:e säsongen redan. Känner mig fortfarande ung dock. Ja, men precis. 27 år gammal. 28 till och med. Nej, inte än. Inte än. December. Du har ju varit med 9 säsonger. Man får väl ändå räkna dig som rutinerad bort i NHL. Trots den unga åldern. Hur många år ser du framför det? Nej, ja. Minst dubbla hoppas jag. Jag har ju 7 år kvar med kontrakt, så att det är väl för att vara skadefri och prestera så förhoppningsvis ännu längre än de åren. Säsongen som var så fick du priset Norris Trophy, NHLs bästa back. Och NHL är ju världens bästa liga, så världens bästa back. Hur smakar det i Viktor Hedmans egna mun? Nej, det är overkligt. Jag tror inte man kommer fatta det tills man kan få lägga av och kolla tillbaka på sin karriär. Jag ser mig inte själv som det, men det är klart att det är oerhört hedrande och stort att få den utmärkelsen. Sommarträningen lägger stor vikt vid här. Vad är hemligheten till den här succén? Han står ju där borta, Hasse. Vi har hittat ett fantastiskt bra program som funkar väldigt individanpassat. Och för mig som är ganska lång och stor och väger mycket, så är det viktigt med snabba fötter och koordination och allting sånt. Och det som vi såg på passet idag, det var stor vikt vid det idag. Eller nästan enbart det. Så att, jag trivs oerhört bra med Hassan. Väldigt duktig, väldigt noggrann och bra på att lära ut. Så att, det är kul att ha en gammal lagkamrat som tränare. Hur skötte han sig idag? Ja, mycket bra. Som alltid. Det är jättekul att se han. Till varje pass så är det total fokus. Det är som att han nästan stänger in sig själv och så sen vet han att nu ska jobbet göras under en timme, en och en halv, och så då är det fullt ös. Hur många år, somrar, har ni jobbat tillsammans? Det här blir 6:e sommaren. Så jag har ett grymt samarbete med Joakim Lettner nere på Stack i Ronneby. Med både hur programdesignen och allting ska läggas upp. Så att vi har väl jobbat med han nu i 6 år. Så det har varit jättebra framsteg under i princip varje år. Vad är han har utvecklat mest inom den fysiska biten? Ja, så om man ska förklara det ganska kort, så är det ju otrolig explosivitet. Och sen har han ökat maxstyrkan. Sen så egentligen det viktigaste av allt är att han har ju blivit förflyttningssnabb, och det är egentligen i alla vädersträck. När började du känna liksom att du var den här ledande backen i Tampa Bay där du spelade? Nej, det tog kanske 3-4 år innan jag kände att jag var alltså bekväm med mitt spel och bekväm med allting runt omkring och visste vad jag behövde göra på sommaren för att förbereda mig inför 82 matcher plus slutspel. Pappa Olle är ju känd som Öviks bästa grillare. Vet du hur många grillar han har hemma på gården? Jag tappar räkning nu. Jag ska dit ikväll och få ta en riktig räkning. Men det är väl 4-5 stycken i alla fall. Plus några rökar och fritöser och grejer. Så att, Jag var där i lördags och vi räknade. Det är alltså 5 grillar, en fritös, en wok och en rök. Så att där har du svaret. Ja, exakt. Jag ligger läder. Det finns ju enligt min mening en viss hets i dagens ungdomshockey. Framförallt från föräldrar. Kanske att man sikta på hockeyn i väldigt tidig ung ålder och inte använda eller spela andra sporter. Vad har du för åsikt om allt det här? Nej, jag tycker att det är helt fel. Och som sagt, jag tycker att man ska utöva idrotter, fler idrotter så länge du kan. Sen kommer det ner till tid och hur många barn det är i familjen och hur mycket tid föräldrarna har, såklart. Men som sagt, så länge barn kan spela flera sporter, så tycker jag att det är en fantastisk möjlighet. Och det viktigaste i ung ålder är att ha roligt. Det handlar inte om att välja för tidigt och fokusera på en sport tidigt, utan
det gäller att du spelar så mycket som möjligt. Jag spelar fotboll så länge jag kunde, spelar fortfarande fotboll när jag är hemma på sommaren. Så att, nej, jag tycker att det är oerhört viktigt att du som har kul och tycker att det är kul att komma på fotbollsträning och, eller hockeyträning eller innebandy eller ja, diskus eller slägga eller vad det nu kan vara. Det, så länge tyckte det är roligt tycker jag att jag ska hålla på med så många sporter jag kan. Gjorde en säsong med dig när du var väldigt ung och kom upp där lång med galler. Du la stor vikt vid skolan, kom jag ihåg. Du satt alltid och pluggade i bussen till bortamatcherna. Vad är det för tips till unga som verkligen vill nå långt inom idrotten? Skolan? Oerhört viktigt. Och jag hade tur som sagt att hjälpa dig och de äldre i laget att studera inför nationella prov och sånt. Så att, skolan är oerhört viktig. Du vet inte hur mina sport är såklart. Alla vill bli proffs och linära sig, men jag menar, skador kommer in och det är tuff konkurrens. Så att det är väldigt bra att ha en viktig utbildning att stå på. Och det hade jag som ett stort mål, även fast jag inte missade ganska mycket tid i skolan, så var det ett mål att gå ut med betyg och ha en grund att stå på. Avslutningsvis, om du skulle få vara ett djur under en dag, vilket djur skulle du vara, Viktor Hedman? Jag skulle vara en hund, utan tvekan. Vilken typ av hund? Jag har en fransk bulldog, han verkar ha ett jävligt skönt liv, så att jag skulle nog välja han. Så, då avslutar vi med det, att Viktor Hedman vill vara en fransk bulldog.